allihopa, välkommen till min kanal, mitt namn är Lina. Den här gången, den här videon, jag pratar svenska för att jag vill visa er en av indonesisk maträtt. Den här är kyckling, kasselnötter med paprika. Det är jättegott, jätteenkelt. Så om du vill veta hur man gör, så häng med videon! Man måste ha kasselnötter, lök som jag skärar så här små bitar, och paprika, lite olika färger, gul, röd eller grön, och ett kilo kyckling som jag skärar också i små små bitar. Nu ska jag fritera kycklingen i här olja. Så här. Så det ser ut så här, guys, som popcorn, kycklingpopcorn. Nu ska jag steka lök och vitlök med lite margarin. Den här såsen är jätteviktig att ha. Den här indonesisk sås. Sojasås, men man kan ha också kinesisk sås eller japansk sås. Den här mushroom sojasås, fast lite tyckare, lite tjockare kan man säga. Den här är samma, fast lite light, eller vad säger man, att det är inte så lika tjock så här. Och lite ketchup man behöver också. Och sen efter lök, då stekar man grönsakerna, paprika, olika färger, och jag har tillagt lite chili om man vill ha lite starkare. Nu blandar man bara. Och sen kycklingen som vi har friterat först. Kycklingpopcorn kan man säga. Och sen den här kasselnötter. Det är typ 50 gram. Och
sås, olika såsen soja, ungefär en matsked. Och salt och peppar. Lite socker. Och lite vatten. Tack ni har tittat videon till det klart och jag hoppas att ni vill prova hemma. Tack och hej!